det bästa med att vara entreprenör är väl att... Ja, vad fan är det? Du bygger någonting som andra människor får en relation till. Att vara entreprenör, det är inte alltid bara glassigt man kan läsa om i press. Det finns en utväg och det är att jobba hårdare. Att ha talang, det har ingenting med saken att göra. Jag är rätt talanglös.